Ja. 15. Kurvan y är lika med f av x är, för x är lika med 4 som jag har skrivit där. Tangenten y är lika med 6x minus 90. Så vi förutsäger att den här är tangent. Okej. Så om vi svarar på A nu då, så har vi f av 4. Så har vi 6 multiplicerat med 4, subtraherat med 90. Så har vi 24 minus 90. Så har vi 70, 66, negativ 66. F av 4. Okej, okay, då pratar vi bara vad är i-värde när x är lika med 4. Men i b pratar vi om vad har den för lutning när x är 4. Så ser vi här att det k-värde där är 6. Så har vi 6. Ska vi titta på c? Vad säger c? Ge ett exempel på kurvans ekvation. Okay. Så vi vet där redan att om vi har A, om vi har f av x är lika med 6x subtraherat med 90. Det här är tangent, eller derivatan egentligen. Och primitiv funktion av den är 6x upphöjt till 2 dividerat med 2 subtraherat med 90 plus c. Har vi den. Så har vi, den här är 3. Så har vi 3x upphöjt till 2 subtraherat med 90x ska det vara. 90x adderat med c. Och när det är x är lika med 4, det skulle vara, den här skulle vara negativ 66, här vi är där ja. Så negativ 66. Så om vi löser den här, när x är lika med 4 så har vi 3 multiplicerat med 16, subtraherat med 90 multiplicerat med 4, och därmed c är lika med negativ 66. Så har vi 48, subtraherat med 360, plus c är lika med negativ 66. Så vad blir det? 312, negativ 312, det blir 60, addera med c är lika med negativ 66. Så har vi, adderar vi båda led med 312. Så c är lika med 6. Och det här är 10, 4. Och sen 2. 246. Så vår primitiv funktion, eller f av x, som vi har nämnt här innan, kan vara, en av dem har vi 3x upphöjt till 2, så tar jag med 90x, adderar med c, nej, adderar med 246. Så, det finns säkert andra, det beror på. Ni kan justera 3 och så får vi något annat kanske. Men det är en av dem är 3x upphöjt till 2. Så 390x plus 246.